Idag ska jag träffa Lennart Bengtsson, professor i dynamisk meteorologi, tidigare verksam vid Max Planck-institutet i Tyskland och vid University of Reading. Bengtsson sitter i Vetenskapsakademin. Han har skrivit boken Vad händer med klimatet, som även nominerades till Stora fackbokspriset. Jag heter Kristoffer Jarnvall. Jag gör samtal med samhället här på Riks. Välkomna. Välkommen Lennart Bengtsson. Tack så mycket. Du, vad händer med klimatet egentligen? Ja, det heter ju din bok också. Ja, det är en bra fråga. Ja, vad händer med klimatet? Det är en ganska bra bok den här. Så där ser den ut. Vad kan du berätta? Det är ju en stor, en jätte... Alltså har jag, nu hör man inte så mycket om det just nu. Jag skrev den här boken därför att jag tyckte debatten var så allmänt osaklig i många avseenden. Ja. Jag försökte alla göra så gott jag kan att samla den kunskap som jag hade för att försöka beskriva varför klimatet är som det är. Och vad är det som gör att det ändras? Mm. Och sedan, vad kan man göra åt saken? Mm. Det var i stort sett grunden. Mm. Men annars ja. Så får man läsa boken. Ja, jo, vi ska inte berätta vad den handlar om, men du kanske kan avslöja lite grann. Vad händer med klimatet? Egentligen, bör vi vara oroliga? Nej, alltså... Om man tittar vad som kan hända de närmaste 50 åren. Mm. Man får, på grund av att det finns så mycket osäkerhet på grund av vädervariationer som de flesta känner till, som inte man kan förutsäga, så kan man nog räkna med att det kommer att bli en ytterligare uppvärmning. Mm. Samtidigt så... får man nog räkna med att havet kommer att stiga. Det är svårt att säga hur mycket. Hittills har det varit legat på ganska stadigt omkring 3 mm per år. Så väl man kan uppskatta det hela. Är det i snitt över hela jordklotet? Snitt eller? Över hela jordklotet. Mm. Och det är naturligtvis enorma variationer på grund av ändringar som beror på kontinenternas förflyttning. Mm. Områden som är nedpressade av, har varit nedpressade av landisar och vatten som pumpas upp ur jorden som gör att marken sjunker. Mm. Så att tittar man på jorden som helhet så finns det områden som sjunker med kanske landet med 15 mm per år och andra som stiger med 15 mm per år. Men här i Sverige? Här i Sverige så tittar man på de olika, det finns ju i Stockholms hamn har man mätt sedan slutet på 1700-talet. Mm. Och sedan på de senaste 100 åren så har landet dominerats naturligtvis utav att havet sjunker. Vilket beror på att landet stiger snabbare än havet. Mm. Så att havet hinner liksom aldrig i fatt. Och fortfarande så ligger ganska stadigt landhöjningen på ungefär 3,5 mm per år i Stockholmstrakten. Och går man upp till Bottenviken till exempel så är man nästan uppe i 9 mm. Mm. Och går man ner till sydligaste Skåne så är det i stort sett skägget jämnt där. Ja. Där är det praktiskt taget ingen landhöjning alls. I alla fall inte relativt havet. Nej. Så att allt tyder på att havsnivåhöjningen, om man kan subtrahera bort landhöjningen i Östersjön, är lägre än den vi bedömer från världshavet i genomsnitt. Så kanske någon 1-2 millimeter per år är väl en ganska rimlig bedömning av det hela. Ja, det finns ingen anledning till oro alltså? Nej, när det gäller det är svårt vatten, att säga. Jag menar, när det gäller vattnet som stiger.
man måste liksom skilja på det som man vet. Och det är det som vi har observerat. Och det som vi kan bedöma utifrån olika former av beräkningar. Och sen får man göra riskbedömningar helt enkelt. Och det är klart, man kan väl göra en viss riskbedömning att om uppvärmningen fortsätter så kan havshöjningen stiga något. Vissa beräkningar, vissa simuleringar indikerar att detta kan vara fallet. Och därför så kan man naturligtvis ta viss hänsyn till det hela. Men jag har svårt att föreställa mig att det skulle, att det måste vara något som har en högre prioritet jämfört med andra de uppgifter som samhället har idag. Ja, vi har väl andra akuta problem. Det är ju problem, inte precis ett problem i värld vi lever i. Nej. Och det är naturligtvis viktigt att politiker är lite allmänt förståndiga. Det alltså, diskuteras ju en hel del i mina hemtrakter där jag bor, mellan Nyköping och Norrköping. Om man ska, det är väl Norrköping som diskuterar om man ska dra en vall rakt över Bråviken där för att skydda Norrköping mot vattennivåns höjning. Vad säger du om det? Det tycker jag är, får jag nog säga, är tillhör de, ett av de mindre vettiga förslagen. Men lite vettigt var det. Man kan bara hoppas att det finns politiker och andra befattningshavare som kan avstyra det hela, gärna faktiskt vidare. Frågan är uppe. Man kan naturligtvis fundera på någonting sådant där man verkligen har goda skäl för det hela. Men det finns alltså inte, de simuleringar som gäller i detta område är inte tillräckligt bra helt enkelt. Man kan inte planera i detalj för någonting som är mycket osäkert. Så att vi behöver inte bygga någon vall där nere? Nej, absolut inte. Jag tar det med dig. Det är mitt råd i alla fall. Jag tar det med mig. Använd pengarna till någonting annat, eller sänk skatten. Ja, jag tror att vi har annat att stoppa dem i. Men alltså, den här oron, det finns ju en oro idag, lite odefinierad oro. Man kan vara orolig för, man är orolig för uppvärmningen, och den här uppvärmningen då skulle medföra att världshaven stiger, vi blir översvämmade till slut. En del kanske säger jätteskönt att få en sjötomt så småningom. Men vi ser en uppvärmning vid polerna också. Är det så, eller är det här en myt? Är det så att isarna smälter vid Arktis, norra polen, och Antarktis, den södra? Ja, om vi tar Arktis till att börja med. Där ser man ju ledsna isbjörnar som simmar, och det är hjärtknipande naturligtvis. Tittar då specifikt på havsisen, så har den minskat något de senaste 30 åren då man har mätt havsisen ganska noggrant. Det har alltså inte gått så snabbt som man trodde för 10 år sedan i alla fall. Jag har följt det där mycket noga. Men allt tyder på liksom att sommarisen kommer att minska. Hur snabbt det kommer att dröja innan Arktis blir isfritt på sommaren, det tror jag ingen vågar säga. Utan det får man avvakta och se. Men det är ju inte frågan om några oerhört snabba ändringar. Att temperaturen har stigit i Arktis beror till viss del på att väderleksläget har varit sådant att man har haft mindre perioder med mycket kallt väder, ska jag kalla det, inversioner. Alltså det är mycket kall luft nära marken, utan det har störts mer utav vindar och annat. Det har varit ganska påfallande. Och sedan att det har varit perioder när man har haft mycket kraftig transport utav varm luft, framförallt i området mellan Grönland och Skandinavien. Och de simuleringar och beräkningar som har gjort indikerar att detta kan förstärkas något. En annan konsekvens av detta är att det har blivit mer nederbörd i Arktis. Det är mycket påtagligt, men det är nästan till större del frågan om snö. Så på Grönland har man haft ganska mycket snö faktiskt, och en del öarna i Arktis och det Spetsbergen och så vidare idag. Så att man kan ännu inte se någon större avsmältning utav landisarna. Men det finns alltså
en viss ökad kalvning utav isberg på grund av att vattnet i Nordatlanten har blivit lite varmare. Mm. Mm. Och hur ser det ut i Antarktis? Antarktis är situationen nästan omvända. Ja. Där har faktiskt under de senaste 30-40 åren har det praktiskt inte varit någon uppvärmning alls. Istäcket, alltså landisen där i havet beror väldigt mycket på det aktuella väderleksläget. Men man kan inte se någon trend i havsisens ändring på lång sikt där som man kan se i Arktis. Och när det gäller landisen i Arktis så har det kanske varit under de senaste decennierna en viss minskning på Västantarktis och snarare en viss ökning på Ostantarktis. Mm. Så att jag skulle säga när det gäller Antarktis så är situationen helt annorlunda, och där kan jag med bästa fantasi och föreställningsförmåga inte föreställa mig några katastrofer som cirkulerar i pressen om den kallade domedagsglaciären, en av glaciären som folk då tror ska glida ut i södra ishavet och leda till att havet stiger med 5 meter. Ja. Utan det skulle jag vilja liksom betrakta mer som en science fiction historia. Ja. När det gäller den typen av problem så måste man ha lite mera fakta. Mm. Mm. Och ingenting kan naturligtvis uteslutas. Det är mycket möjligt om vi tänker oss ett samtal om 15 år, om jag fortfarande lever, så kanske vi har en annan uppfattning. Ja, men man måste, som blev gammal. Va? Ja. Men man måste basera sådana här allvarliga och omfattande projekt mera på fakta än på ganska osäkra simuleringar. Mm. Högsta grad osäkra simuleringar. Mm. Mm. Ja, och är det då, ska vi säga, är det ett problem att isen... Det är klart att om vi har om all isen smälter och det kommer att påverka naturligtvis vattennivåerna. Men kommer det att påverka någonting annat? Är det annars något problem egentligen? Man tänker på... Jag pratar om vad händer då när isen smälter. Golfströmmen, kommer den att påverkas? Golfströmmen är en förutsättning. Golfströmmen, jag vet inte om du eller lyssnarna har läst Axel Klinkoppström. Nej, men jag vet vem det är. Va? Ja, han var väl upptäcktsresande. Han skrev en bok som heter Skräck över Norden, som kom ut 1935. Ja. Och där var det faktiskt, man spekulerade över att Golfströmmen skulle upphöra. Han bodde här ute på Stavsund och på Mälaren. Ja. Jo, i alla fall. Att man har en golfström, det beror på 2 saker. Dels att jorden roterar och dels på att Amerika ligger där det ligger. Mm. Det räcker för att producera en golfström. Ja. På samma sätt så har vi en Kuroshio som ligger i Asien. Och som är också... Det är så de kommer inte fundamentala egenskaper som är extremt robusta. För att ändra på dem så måste man ändra. Får man avvakta några miljoner år till dess att landförskjutningen har ändrat sig. Så det här pratet om att de här ismassorna då skulle kyla av Golfströmmen och att vi skulle, det är bara sån här mos. Det är naturligtvis en viss effekt, men det är praktiskt ingenting som är märkt, utan mera variationer kan man säga. Så ingen anledning till oro? Nej, absolut ingen anledning till oro. Ja, men då sätter vi check på den. Ja, då kan vi skippa den. Men vad sker annars då när isen smälter? Eller lite smälter, men jag menar, samtidigt hade vi för 1000 år sedan så grundade man samhällen på Grönland. För det var ganska behagligt där. Ja, jag vet ju inte, det var behagligt. Men det var bättre än idag. Det kanske var helt enkelt så att vikingarna var inte lika kinkiga. Nej, kanske. Eller också gjorde man som romarna gjorde en gång i tiden. Man kallade alltså Svarta havet, det kallades för Pontus, det vill säga det lugna. För det var inte lugnt, det stormade alltid där. Man ville blidka vädergudarna. Stilla havet kallades också Stilla havet, för man ville blidka vädergudan. Ja, det blåste alltid. Jo, alltså man måste göra klart för sig det att den kunskap som vi har av forna tiders klimat
är baserade på ganska mycket livlig fantasi i många fall. Den kunskap som vi har om jordens klimat under de senaste 50 åren, den är definitivt väl bestyrkt. För det har man alltså mycket tillförlitliga data, framförallt från atmosfären och även på senare tid från havet. Men bara går vi tillbaka till 1800-talet alltså, så var ju Antarktis var ju praktiskt taget okänt. Ingen hade heller besökt den inre delen av Arktis. Inre delarna utav Sydamerika och Afrika och även Asien var delvis okända. Vi hade ju naturforskare som reste runt och studerade områden som ingen kände till överhuvudtaget. Sven Edins reser till exempel och alla engelsmännes undersökningar i Afrika. Så man måste tänka på att det är klart för sig att mycket utav det här är okänt. Man har försökt naturligtvis gjort stora framsteg och rekonstruerat vegetation och annat och så vidare, så att man känner väl till att vi har haft en något kallare klimat än vi har nu under den lilla istiden. Vi vet också relativt väl, vi känner till relativt väl hur klimatet av varför vi hade istider till exempel. Ja, om vi gör lite långa utblickar som jag försökte göra i boken, så har man ju faktiskt idag studerat och producerat resultat över rekonstruktioner av klimatet i stort sett 60-70 miljoner år tillbaka i tiden. Och det som är det intressanta är att under hela denna tid så har det varit i stort sett en fortlöpande avkylning. Så de högsta temperaturerna på jorden, jag menar, nu går jag inte tillbaka hundratals miljoner, men om vi nöjer oss med de här 60-70 miljoner som jag berört i boken, så hade man alltså mycket, mycket höga temperaturer och nästan arktiska förhållanden uppe på Grönland. Och sedan dess så har temperaturen sjunkit. Med variationer naturligtvis. Men idag är alltså temperaturen åtskilliga grader lägre än det var då. Och de lägsta temperaturerna under hela denna tid hade vi sannolikt under den senaste istiden, för 25 000 år sedan. Det är alltså, orsaken till detta är naturligtvis dels att jordbanan är oregelbunden och jordaxelns lutning varierar något. Och allt detta beror på hur de andra planeterna påverkar jorden. Det är inte bara solen som gravitationskraft som påverkar jorden, utan de här andra, framförallt Jupiter och Saturnus då, skapar såna här oscillationer i banan och i jordaxelns lutning. Och det är detta de som baserar på den kunskap som vi nu har, som stämmer bra överens med istidernas ursprung. Men orsaken till den här långsamma avkylningen finns det alltså inte någon tillförlitlig förklaring på. Det finns många förslag. Ett är naturligtvis att mycket tyder på att koldioxidhalten har minskat hela tiden, ända tills de senaste åren. Så ur den aspekten så kanske vi ska vara tacksamma för en viss ökning av koldioxiden, därför att den har förhindrat jorden från att driva in i en nästan evig istid. Va? Ja, ja. Så det kan ju vara en fördel. Men en annan faktor har ju varit att landytorna har varierat väldigt kraftigt. Om de som är intresserade kan gå in på internet och se hur jorden har ändrats under de senaste 100 miljoner åren på grund av kontinentalförskjutningar. Just det. Och det är mycket, mycket omfattande. Som vi nu har, som de flesta känner till, att Atlanten vidgas. Och den här sprickzonen. Ja, USA och eller Amerika och Europa glider isär med någon meter varje år. Och det sker i stort sett tvärs över Island. Ja, ja. Till exempel. Så att den här sprickbildningen går genom Island, och det är därför som vi har så mycket vulkanisk aktivitet. Idag kan man med GPS mäta det där i realtid i stort sett. Island blir större och större. Man kan se faktiskt framför sig, så att att de här, att vi, kontinenterna driver iväg från varandra. Samtidigt så har man ju en kraftig bildning
sprickbildning som går genom östra Afrika från Etiopiens bergskrater ner till de stora sjöarna, Tanganyika sjön och så vidare, där man har då sprickzoner. Så man räknar med alltså ett antal miljoner år att en del av Afrika ska då separeras. Mm. Så att Röda havet blir mycket, mycket större och man får till slut ett extra hav där som skiljer då liksom östra delen från resten av Afrika. Och liknande ändringar på andra områden. Men tittar man då på hur det såg ut i stort sett för 50 miljoner år sedan, så var det alltså helt annorlunda. Då fanns det till exempel inte, existerade inte Mellanamerika. Ja. Utan då flöt vattnet från Atlanten in i Stilla havet och tillbaka igen. Så. Mm. Och likaså så hade man hela Medelhavsområdet och Kaspiska havet, och det området var i stort sett ett havsområde som hade förbindelse med Indiska oceanen. Mm. Så att det är klart, när man får sådana stora ändringar i landytor och höjd på landet och så vidare, så påverkar det fundamentalt klimatet. Ja, klart. Och det här är, och nu pratar vi om miljontals år. Och vad forskarna håller på med intensivt idag är då att försöka rekonstruera hur klimatet var om man ändrar då på den här jordytans fördelning. Mm. Det har till och med varit studier där man försökt att räkna ut vad man kan tänka sig hitta kol och olja genom att försöka räkna fram vad det har funnits urskogar och sumpmarker som har skapat villkoren för att kol och alltså fossil energi. Just den här fossila, att man, ja, precis. Men du, den här globala uppvärmningen då, som man pratar väldigt mycket om och som på, ser vi den? Och liksom sammanfattningsvis, finns det anledning att vara orolig för den? För vi sa det att temperaturen stiger ju, det gör. Men kan vi göra någonting åt det? Ja, och det görs ju faktiskt. Ja. Alltså IPCC har ju haft en viktig funktion så det vidare att man har... Och det är FNs klimat. Ja, alltså... panelen för alltså, vad man säger, FNs klimatpanel kallar man på svenska. Så det är ju så att inte governmental, så det är egentligen politisk bildning, men den är ju baserad på vetenskapliga arbeten på området som då bedöms utav erfarna kunniga meteorologer som ställer samman en utvärdering i stort sett vart sjätte år. Man har haft från 1988, man gjorde den första. Så den senaste blev klar förra året, den här vetenskapliga rapporten i sommar 1920-21. Och sen har man då en rapport som avser, kan man säga, vad man kan göra åt det hela, eller vilka konsekvenser som det haft i väder och annat. Och sen så är den allmän, och den kom i april, och den tredje delen som har att göra vad man kan göra åt saken, den kommer i augusti, tror jag. Ja. Så att på det sättet så har man då gjort en försökt och fortlöpande beskriva det hela. Det är naturligtvis den här ökningen av koldioxiden som i och för sig rent strålningsmässigt är relativt begränsad. Om vi räknar ut den totala växthuseffekten, den uppgår faktiskt till ungefär 160 watt per kvadratmeter. Det är alltså om vi tog bort alla växthusgaser i atmosfären, framförallt vattenånga och även koldioxid, då skulle vi alltså få en radikal temperatursänkning, och detta skulle i sin tur förmodligen leda till en neddisning av hela jorden. Mm. Så att jorden skulle bli obeboelig om vi skulle ta bort alla växthusgaser. Mm. Vi antar att vi tar bort koldioxiden och metan till exempel. Då skulle temperaturen sjunka någon grad. Så vi bör fortsätta ha boskap helt enkelt? Ja, definitivt. Ja. Så att om vi ska göra det, då skulle vi få en avkylning. Luften skulle då kunna innehålla mindre vattenånga. Mm. Vattenångans effekt skulle minska. Temperaturen skulle sjunka vidare, och så skulle det hålla på det här viset. Mm.
Och till slut så skulle man få en situation då som i stort sett inte leda till en så radikal temperatursänkning på jorden att den skulle bli i stort sett obeboelig. Ja, ja. Så att bli av med all koldioxid skulle vara fullständigt katastrofalt. Frågan är hur mycket koldioxid kan vi ha innan det blir farligt? Ja, man har försökt på olika sätt att göra bedömningar och en del Parisavtalet, de satt ju gränser som i min uppfattning är extremt låga. Där man då istället för att då jämföra en temperaturökning med den som vi har idag eller för 50 år sedan, så försökte man då att uppskatta vad temperaturen var före industrialismens början, i stort sett från 1800-talets början eller 1700-talet. Och det är ju egentligen ganska, verkar ju underligt, därför att på den tiden hade man ju inte några tillfälliga metoder att observera temperaturen. Så det hade varit mycket förnuftigare att använda en referenstemperatur från låt oss säga 1950 eller 1980 eller någonting sånt, eller år 2000, då man hade noggranna observationer. Men då hade man ju i stort sett fått ett mycket lägre värde. Då hade man sagt att då kan vi bara höja temperaturen med 0,3 grader. För att om vi tar 1,5 grader från industrialismens början, så har vi alltså haft en uppvärmning på 1,2 grader. Det skulle bli 0,3 grader. Som vi har till godo där. Då. Ja, och det är någonting som praktiskt taget är omärkligt. Och att liksom från detta då liksom utmåla någon sorts katastrof, det verkar ju fullständigt vettlöst tycker jag. Ja, men du, när man då pratar, det här låter ju väldigt vettigt det du säger. Men ändå är det de som kallar dig då för klimatskeptiker. Ja. Så vad säger de det? Klimatförsenare kanske de kallar mig. Klimatförsenare kanske. Ja. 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 Vad vill du svara dem som säger? Jag kan väl svara dem så tillvida att vad är det för förskräckligt som har hänt? Ja. Vi har haft en viss höjning av temperaturen. Det är knappast någonting som är märkbart i de flesta delar på jorden. I området som vi har nu så kan vi praktiskt taget inte se någon skillnad från år till år. Så det här med upphettningen då, det är bara du kan ju bara ta denna kalla vår till exempel. Ja, ja. Betydligt kallare än det var för 10-15 år sedan. Så att uppvärmningstakten är ju mycket, mycket ringa. Därtill är den ju knappast skadlig, därför att den leder till en ökad vegetation. Den ger en ökad biologisk mångfald som definitivt är en funktion av temperaturen. Det blir naturligtvis en vegetation som man kanske inte är van vid. Att den är lite annorlunda. Det blir lite mer lövträd i Mellansverige. Granskogen minskar gradvis. Det blir mer ek och björk och kanske hassel. Men vem i himlens namn är bekymrad för det? Det är väl bara trevligt. Ja, det hade vi väl en gång i tiden. Ja, det hade man en gång i tiden. Under järnåldern var varmare. Det är på något vis så är man fixerad vid att det ska inte vara någon ändring alls. Nej. Så att vissa ändringar måste man ju faktiskt erkänna kan vara till en viss fördel. Vi har också haft under på jorden som helhet praktiskt taget en ökad avkastning inom jordbruket. Det är ju bra, för det behöver vi för den stora befolkningen. Ja. Om vi nu försöker att identifiera det som kan vara ett problem, för sådana finns också. Och det hänger samman delvis med den hydrologiska cykeln, med nederbörden till exempel. Det förhåller sig nämligen så att det leder lite för långt att föra det i bevis, men utifrån relativt enkla beräkningar kan man visa att vid en temperaturhöjning så finns det en tendens att områden som har kraftig nederbörd får lite mera kraftig nederbörd och områden som har mindre kraftig nederbörd får förstärkt torka. Och det beror på att när temperaturen stiger så stiger fuktigheten. Men samtidigt stiger också transporten av fuktighet. Mellan områden som avdunstar och områden som kondenserar.
Det blir mera fart på hydrocykeln. Jaha, ja. Och detta kan vara ett problem som kan vara kinkigt. Därför att det kan leda att vissa områden kan drabbas. Mm. Och de områden som kan bli mer utsatta för torka, mm, det är de områden som har vad vi kallar för medelhavsklimat idag. Mm. Mm. Så det kan bli mera problem med torka i medelhavsområdet. Men mera regn här uppe i norra Europa? Ja, eller? Ja, och i Arktis. Ja, i Antarktis. Just det. Men alla de här regnen nu som har, sägs det i alla fall att det har ökat och med översvämningar och så i Tyskland, mellan Europa nu. På senare år vi har liksom våldsamma regn. Tycker jag alltid man har sett, jag menar, sommarregnen kan ju vara våldsamma. Men vi har översvämningar. Är det någonting som har med klimatet att göra? Det skulle jag inte vilja säga, utan då diskuterar vi mera extrema väderhändelser. Mm. Och de extrema väderhändelserna har alltså inte ändrats vad vi kan se från observationer. Konsekvenserna av extremt väder, framförallt nederbörd, har naturligtvis blivit mycket värre på grund av att det finns mycket mer att förstöra. Och dels när det gäller tätorter i städer nu för tiden, så har man ju förhindrat avrinningen genom att asfaltera stora ytor. Mm. Det är bara att titta på den här köpcentrum och på vägar och parkeringsplatser. Var ska vattnet ta vägen? Nej, det är klart. Det kan inte rinna genom cementen, nej, eller genom asfalten. Nej, förr rann det ner genom jorden. Det är detta så att som är problemet. Ja. Och sedan naturligtvis ett problem som man skyr i debatten. Och det är jordens befolkning. Ja. Under mitt liv så har jordens befolkning ökat från 2,5 miljarder till 8 miljarder snart. Mm. Den har alltså mer än tredubblats. Mm. Det är några gigantiska mängder människor. Mm. Det är mera än, det har tillkommit dubbelt så många människor som fanns när jag föddes. Ja, mer. Ja. Och det är självklart att detta skapar problem. Dessa människor måste ju bo någonstans. Mm. Alla dessa människor vill leva ett bättre liv, framförallt i utvecklingsländerna. Mm. Det är därför som vi idag har ett sådant stort problem när det gäller utsläpp av koldioxid också. Mm. Därför vad som har hänt, och det är någonting som faktiskt inte betonas tillräckligt, det har skett avsevärda förbättringar i västvärlden. Mm. Sverige hade sina största utsläpp av koldioxid i mitten på 1970-talet. Mm. Jämfört med nu så är det mer än halverat. Ja, vi släpper ut knappt hälften av vad vi gjorde för 40 år sedan, eller 50 år sedan. Mm. Tittar vi på USA, som alltid framställs som en storsyndare, så har faktiskt de minskat under de senaste 15 åren med ungefär 20%. Mm. Europa, 28 länder om vi räknar med Storbritannien också, så har de minskat på samma tid ungefär 30%. Mm. Där ökningen har skett har varit utanför OECD. Idag släpper man ut ungefär 2/3 av all koldioxid från icke-OECD-länder. Kina ensamt släpper ut mer än USA och Europa tillsammans. 31% av jordens utsläpp av koldioxid sker i Kina. Ja. Indien ökar mycket snabbt, så sker i andra delar. Och det beror naturligtvis på att dessa länder vill förbättra sina samhällen. De vill skapa ett bättre liv för sina medborgare. Och för detta behövs det energi. Mm. De satsar naturligtvis allt vad de kan på modern teknik. Mm. Inte minst kärnkraft. Men det räcker inte till. Utan de behöver det fossila energi för att det ska vara möjligt. Så det är egentligen i Kina och Indien som Greta Thunberg skulle vara om informera? Precis. Ja. Eller till Ryssland. Ja, eller vill hon ha verkligt stora utsläpp så ska hon åka till arabländerna. Ja. Låt oss jämföra två länder. Ja. Qatar och Kongo. Qatar per capita släpper ut 1000 gånger mer än i Kongo. Mm. Det är alltså skillnad mellan ett högt utvecklat land som Qatar är, men naturligtvis i en alldeles speciell form, och ett mycket fattigt och eländigt land i centrala Afrika. Mm.
Men de här radikala varningarna då som har framförts av Greta Thunberg till exempel, vad säger de om dem? Är de riktade? Är det, alltså en del säger att det är vänstern som har hittat sin fråga nu. Och så riktar de det här mot västvärlden. Man låtsas inte om att man har värre problem i Mellanöstern då, till exempel, eller borta i Kina och Indien. Ja, alltså dessa unga människor är naturligtvis, deras kunskap är naturligtvis mycket begränsad. Mm. De har ingen högre utbildning. Hon är ju faktiskt en flicka som har gått i gymnasiet, säkert intelligent och engagerad. Men man måste ju sätta sig in i dessa problem. Och det är ju detta som är det tokiga med vår tids massmedia. Mm. Att där är man intresserad utav speciella individer som på något vis har någon form av karisma eller vad man kan kalla det hela. Ungefär som att skådespelare av olika slag har naturligtvis mycket större inflytande än låt oss säga en framstående universitetsprofessor någonstans i världen. Även om man naturligtvis vet oändligt mycket mer om sådana här problem. Och det är detta som är problemet, att i debatten så kommer alltså inte den här sorten av solida fakta fram. Nej. Därför att folk nu för tiden, de läser mindre och mindre. Helst vill de bara ha serietidningar. Eller också vill de i stort sett bara lyssna på någonting på radio eller tv. Mm. Mm. De läser nästan aldrig någonting. Ja. Och ska de läsa någonting så är det bara kortfattat. Ja, de lyssnar på Samtal med samhället ganska mycket. Ja, det hoppas jag. Ja, det gör. Ja. Men å andra sidan, min bok i området är ju bara en, och säkert är det många som kan kritisera den. Den har fått bra kritik så tills vidare, så att man kan säkert hitta fakta där. Det finns ju massor utav utomordentliga skrifter på internet, och jag har i min bok också ett stort antal referenser som intresserade läsare kan säkert hitta. Men du då, jag kan ju inte släppa, nu hör man ju inte så mycket om Greta Thunberg längre, så hon är väl lite ur modet kanske, jag vet inte, men hon pratar ju väldigt mycket, lyssna på vetenskapen. Pratar hon med dig någon gång? Det har jag ingen aning. Ja, jag känner naturligtvis inte till Greta Thunberg. Nej, men jag menar, pratar hon med dig någon gång? Hon förstår naturligtvis inte alls vad jag diskuterar. Nej. Hur skulle hon kunna göra det? Nej. Men hon sa ju det, prata med och lyssna på vetenskapen. Hon, jag tror att hon kanske hänvisar till i den uppfattning som hon har fått av IPCC. Mm. Nu är det ju faktiskt så, som jag försökte föra fram några gånger, att här har man en situation där man har ett antal väl insatta forskare som har studerat det här problemet och skrivit vetenskapliga artiklar som har granskat och presenterats. Och det kan man inte säga mycket om. De har visat vad de har kommit fram till, när man har givit alla förbehåll och så vidare. Var och en kan göra om det där experimentet och reproducera det hela om de vill och som de tar. Detta bedöms av en serie forskare som också måste ta viss hänsyn till hur det ska uppfattas i samhället. Och då går naturligtvis en del av kunskapen förlorad och modifieras. Sen har man då en tredje grupp som liksom försöker göra en allmän, mera kompakt sammanfattning då, som alla kan förstå, till och med sådana som Greta Thunberg och olika partiledare och så vidare. Då kan man ju inte begära att de ska ha en massa vetenskapliga detaljer i det. Nej, för det har de inte, kommer de aldrig att sätta sig in i, eller har de anledning att göra det heller för den delen. Och sen ska då detta presenteras för en bred allmänhet i massmedia. Och under den tiden så naturligtvis förenklas det hela, det förvanskas det hela. Och det blir kanske inte mycket kvar. Och alla sådana här förbehåll som forskarna har gjort, det försvinner naturligtvis, för att det tycker folk är för tröttsamt och besvärligt. Så att det är helt enkelt det allmänna problem man har när det gäller kommunikation mellan den mera respektabla och solida vetenskapen och allmänheten. Och där var det mycket vanligt tidigare i alla fall, när jag växte upp. Då hade man alltså ett stort förtroende för fackmän helt enkelt. När man ville presentera någonting i radio eller massmedia
Ja, då kontaktar man då de kunniga forskare som sysslar med det hela, som uttalar sig. Ja, vad är det idag? Då har man en journalist som man har utnämnt till expert. Mm. Så att då är det en journalist eller journalist som kontaktar en av sina medarbetare då, som kanske har läst lite grann, lite mer än med dem. De får då tjänstgöra som experter. Mm. Och detta för att de i sin uppfattning har den att det är vad folk förstår. Så det betyder det att man kan alltså inte... Alltså det allvarliga problemet är att vetenskapen är så komplicerad på detta område och även på andra områden, att det är väldigt svårt att kommunicera med allmänheten. Det här är ju en möjlighet som vi har här. Där jag som ändå... Jag är relativt kunnig på vissa områden som jag har sysslat med, som jag kan säga att jag i alla fall förstår något sånär. Men jag får ytterligt små tillfällen att göra detta. En del läser min bok, den är i alla fall såld i nästan 10 000 exemplar. Ja, inte illa. Den är, har gått ganska bra. Men det är ju det är inte några 10 miljoner som läser den. Nej. Utan frågan är liksom, man kan alltså inte tänka sig någon annan möjlighet att allmänheten måste på något sätt ha förtroende i vissa individer helt enkelt. Mm, mm. Som då, jag menar, det är väl ganska klart när det gäller medicinsk expertis, har man en allvarlig sjukdom så går man ju inte till en kvacksalvare, utan då försöker man hitta en kunnig person. Mm. Även om han inte vet allting så i alla fall möjligheten större att han klarar av det hela, eller i alla fall kan göra klart för det att det är inte mycket åt saken här. Du får finna det i ödet helt enkelt. Ja. Men nu om man rundar av det här då, Lennart, vad skulle du avslutningsvis vilja ge, alltså vilja att tittarna och lyssnarna, för jag tror det är ganska många som lyssnar på det här programmet. Vad skulle du vilja att de tog med sig från det här samtalet? Vad vill du förmedla avslutningsvis? Ja, jag skulle vilja försöka förmedla att dels så självklart att vi har ett problem som vi får ta itu med. Men det är alltså inte frågan om någon katastrof. Också att man ska försöka se lite positivt på det hela. Mm. Dels att många länder har redan gjort väldigt mycket, som jag nämnde. Man har reducerat faktiskt utsläpp utav... Man har ju redan minskat väsentligt. Men då pratar vi om västvärlden egentligen, USA, ja, Europa, Sverige. Sverige. Och jag tror väl att resten av världen, det är mera en tidsfråga. Man måste ju bygga upp ett land på en viss nivå för att det ska vara möjligt överhuvudtaget. Man kan ju inte gärna begära att människor ska ägna sig åt att spara energi när de inte ens har tillräckligt energi för att laga mat. Nej. Det måste ju vara rimligt. Och jag tror västvärlden måste göra klart för sig att den värld som finns utanför västvärlden är någonting helt annat. Det är alltså människor som befinner sig i den situation som vi var för hundratals år sedan. De vill förbättra sitt liv. Och detta kompliceras naturligtvis av det faktum att vi har nu en mycket stor mängd människor på jorden. Och det betyder att miljöproblemen blir allt allvarligare. Så att man kan väl också försöka föreslå folk att det finns ju väldigt mycket man kan göra. Man kan ju förbättra sitt sätt att leva på ett sådant sätt att man inte begär så mycket utav miljön som vi gör idag. Jag vet inte, jag nämnde före detta att vi köper alltså upp till 30 kilo kläder per person per år i Sverige och slänger 8 kilo. Herregud, det skulle man väl kunna minska. Och när jag räknade på det där så är utsläppen av koldioxid i samband med detta av samma storleksordning som både inrikes- och utrikesflyget. Och vet du vad jag tror, Lennart, att medelålders män då är mindre syndare i det avseendet än vad
hjälpa kvinnor och unga är. Ja, jag tror det också. En annan sak är att det slängs ju enorma mängder mat i onödan. Mm. Det behövs ju inte slänga någonting när nästan alla har kylskåp och frys. Ja. Äter man inte upp sin mat så kan man ju lägga dem i en liten plastbox och äta den nästa dag. Ja, frysa in den. Man kan ge till hunden, ja. Man kan mata hönsen. Ja. Ja. En annan sak som, om man nu vill ta upp sådana här saker. Jag gjorde en beräkning bara av en tillfällighet. Hur mycket utsläpp som alla husdjur har. Mm. Hundar och katter. Det är faktiskt helt av samma storleksordning som utsläpp från inrikes- och utrikesflyget. Ja, ja, ja. Vi får sluta ha jyckar och ja, katter. Ja, man kan väl helt enkelt säga så. Man behöver ju inte betrakta människor som storsyndare för att de flyger. De kanske behöver det för sitt arbete eller för att träffa sina anhöriga. Ja. Utan man kan väl ge människor lite friheter. Mm. Utan jag tror faktiskt att vi får räkna med att kanske ändra på vårt sätt att leva. Som faktiskt bara kan innebära till och med vissa fördelar. Ja, ja vi låter det bli sista ordet. Ja. Du, stort tack Lennart Bengtsson för att du har gästat Samtal med samhället. Väldigt spännande. Och tack alla ni som har tittat och lyssnat på det här samtalet som jag tyckte var väldigt intressant. Vi ses igen. Jag heter Kristoffer Jarnvall och jag gör Samtal med samhället här på Riks. Hej!